Hejsan! Nu kommer det en liten övning där vi ska fråga användaren om vilken favoritfärg som denne har. Så vi ska läsa in från tangentbordet och sen skriva ut svaret. Så i den här övningen blir det både inläsning från tangentbord i form av en favoritfärg och sen en utskrift av det hela på skärm. Vi tutar igång! Jag har gjort min klass och min Static Void Main-funktion så vi tar väl och sätter igång från början. Jag ska ju fråga en användare efter favoritfärgen så naturligtvis kommer jag behöva mig en variabel favoritfärg. Eh. Halvbra är att använda svenska tecken i variabelnamn så jag brukar faktiskt föredra att eh, använda engelska namn istället på mina variabler. Så <hör> Istället för favoritfärg så skriver jag det på engelska. Favorite color. Så. Vi börjar med att skriva ut på skärmen. Vilken är din favoritfärg. Och så är då tanken att man ska skriva in sin favoritfärg. När jag använder system konsol write line så kommer det här att landa på en egen rad. Jag vill hellre att man skriver in sin favoritfärg efter kolontecknet där borta. Så därför använder jag systemconsole.write. som helt enkelt skriver ut texten som den är och infogar alltså inte något eh, nyradstecken på slutet. Okej, nu ska vi ta reda på vilken favoritfärgen är. Favoritfärgen är ju min variabel. I den variabeln vill jag lagra namnet på den favoritfärg personen har. För att hämta in ifrån tangentbordet så använder jag konsol .readline. Så console.readline kommer att hämta in tecken från tangentbordet och det man då skriver sparar vi undan i variabeln favorite color. Om jag nu vill skriva ut den här på skärmen så skriver jag helt sonika eh, din favoritfärg är och namnet på favoritfärgen man har. Jag ser att jag skrev rätt eftersom det röda försvann. Hade jag skrivit fel så hade det blivit rött. Rött betyder ett fel. Och tar jag bort och stavar rätt så blir det utan understrykningar. Vi kan däremot undra varför blev det gult? Ja, vi hovrar med musen över och säger att eh, det blev gult därför att vi använde converting Null Literal or possible null value to a non-nullable type. Okej, okay, vad betyder det där? Console Readline läser från tangentbordet. Den kan skriva så att säga ingenting. Vi kan läsa in ingenting, alltså avsaknaden av tecken, det vill säga noll. Det finns möjligheten att läsa in det där. Det kommer att ge upphov till ett fel senare. Jag känner att jag inte behöver hantera det där eftersom vi frågar efter någonting och förväntar oss ett svar. Så den där varningen struntar jag i. Jag trycker på spara knappen och Run without debugging för att se om det här kanske fungerar. Jag ser nere i rutan här att programmet frågar mig efter min favoritfärg och det är väl lika bra att skriva in den. Magenta är min favoritfärg. Jag trycker på enter och vi ser i utskriften att den frågade efter min favoritfärg och skrev ut din favoritfärg är och det man precis skrev in. Så lite på det sättet fungerar det när vi ska hämta in saker och ting från tangentbordet. Tack!